Ja! Härligt. Då tycker jag att ni kan resa på sån ut. Och så håller ni ut er högra hand så här. Och så lägger ni den på ert hjärta. Och sen om ni vill kan ni be efter mig. Tack Jesus. Tack Jesus. Att du har dött för mina synder. Och uppstått för min rättfärdighet. Öppna mitt hjärta. Till att ta emot ditt ord. Och tala till mig. Genom din ande. Amen. Om ni vill får ni sätta er igen. Det har varit väldigt, väldigt roligt att få vara med här på Sandvikengården, det här allhelgonalägret. Det är faktiskt tredje gången som jag är här på Sandvikengården. Men det är första gången som jag har fått privilegiet att vara med i ett helt läger. Det har varit jätteroligt. Så jag tackar så mycket till alla jag har haft fina samtal med och kommer att ha fina samtal med. Och alla andra också som jag inte har haft samtal med. Ni får vara inkluderade i detta. Jag heter Simon Johansson. Kommer från Sundsvall. Bor i Finland. Bor tillfälligt i Uppsala. Och jättetillfälligt bor jag här i Sandvikengården några dagar tillsammans med er. Så det är liksom vart jag studsar omkring i världen ungefär. För 18 år sedan, ganska precis, så hade jag kommit fram till att det här med att bli en kristen, det var vad jag behövde göra. Därför att jag hade kommit fram till att den kristna tron var sann. Jag hade sett att Gud är verklig, att han svarar på bön, att han till och med kan göra övernaturliga mirakel. Och jag hade insett mitt eget enorma behov av Guds förlåtelse. Och då brottades jag med Gud ett tag. För jag var så här, vad ska folk tycka och tänka? Vad ska mina kompisar tro? Det här med att kristen är lite töntigt. Men så kom jag fram till, nej men på grund av de här sakerna så finns det bara en sak som är rätt. Och det är att ge sig till Jesus. Förtrösta på honom. Ta tag i hans hand som han har sträckt ut till mig ena. Ja, väldigt länge kan man säga. Ända innan jag föddes så hade jag den handen mot mig. Ta tag i den handen och börja leva tillsammans med Jesus. En av de sakerna som hände i den processen och som Gud la ner i mitt hjärta, det var en kärlek till Bibeln. En kärlek till den här boken. Inte för att det är en bok och för att jag gillar att läsa, utan för att den är så mycket mer än en vanlig bok. För att det är Guds eget ord, Guds kärleksbrev till oss människor som vi kan få läsa. Och den där kärleken till Bibeln, den har liksom hållit i sig. Även fast jag ibland kan tycka att det är lite tråkigt på morgonen att öppna den och liksom, jag ska läsa den. Men det har liksom blivit en rutin i mitt liv som jag absolut inte vill vara utan. Det ger mig så mycket. Även om det inte känns som att jag ser upp varje gång, så märker jag att det påverkar mig i en positiv riktning. Att faktiskt ändå öppna Bibeln varje dag. Även om det bara är en liten stund, ibland en lite längre stund, ibland en jättelång stund. Det är inte viktigt. Jag har märkt att det gör någonting med mig. Och kärleken till Bibeln har liksom bara fortsatt. Och det är helt och hållet Guds fel, tänkte jag säga. Det är helt och hållet vad Gud har gjort. För han har ner det här i mitt hjärta. Och ikväll har vi ju kommit fram till det sista av de fyra benen. Och det är Bibeln. Och innan jag bara talar lite mer om Bibeln så tänkte jag faktiskt också bara ta med er till det bibelord som de här fyra benen kommer ifrån. Visst är det att de kommer faktiskt från bibelord? De kommer från Apostlarna 2 och vers 42. För där står det så här om de första kristna. De som hade vandrat med Jesus och som var med och predikade om Jesus för andra människor. Så att över 3000 blev frälsta på en enda dag. 3000 blev kristna på en enda dag. Och då står det så här. De höll troget fast i apostlarnas undervisning och vid gemenskapen, brödsbrytelsen och bönerna. Och det är de här fyra sakerna som vi har liksom gjort om till fyra ben. Fast vi började bakifrån här. Vi hade först bönen, eller hur? Och sen hade vi brödsbrytelsen. Och sen står det gemenskapen här, men vi kallar det för brödraskapet, syskonskapet.
Och så har vi den sista här, apostlarnas undervisning. Och då vill jag bara snabbt förklara lite grann för er. Varför har vi liksom dragit likhetstecken mellan apostlarnas undervisning och en bok som heter Bibeln? Är det bara för att vi ska tillbe och att Bibeln kan heta Bibeln, så därför har vi till den här, tänkte att det är bra? Eller för att apostlarna har dött allihopa, så att liksom, ja, vi måste hitta på något nytt? Lite så är det faktiskt. Därför att apostlarna, deras undervisning, den bestod ju egentligen av två saker. Nu förändrar jag jättemycket här, men det är ändå helt sant. Den bestod av att de läste Gamla testamentet och förklarade Gamla testamentet. Och så hade de egen undervisning och predikan om Jesus, för det vidare vad Jesus hade undervisat dem. Och det är som vad sen har skrivits ner och blivit Nya testamentet. När apostlarna börjar dö, så inser man, apostlarna dör, Jesus har inte kommit tillbaka. Hur ska vi komma ihåg vad de har undervisat oss? Vi börjar skriva ner det. Hänger ni med? Så när vi säger apostlarnas undervisning, att det står för det fjärde B:et, Bibeln, så ligger det faktiskt väldigt mycket i det. Därför att apostlarnas undervisning, kan man säga, det som vi har kvar av det idag, det är Nya testamentet. Och så vet vi också att de predikade väldigt mycket från Gamla testamentet. Det var deras bibel liksom. Så, hänger ni med? Upp med handen, hänger ni med? Grymt, ni är vakna och pigga. Och jag tänkte nu, istället, när man får ett sånt här ämne, prata om Bibeln. Ja, vad ska jag göra? Ska jag börja första Moseboken och ta igenom hela storyn? Nej, det hinner jag inte med. Vi har bara någon timme. Så jag tänkte så här. Jag tänkte presentera för er fyra metaforer. Vet ni vad en metafor är? Alltså en bild på någonting. Fyra metaforer som Bibeln använder om sig själv. Och så har jag tänkt att vi ska fundera lite grann på vad de här olika metaforerna betyder. Varför ska man läsa Bibeln? Och nu har jag förberett här som kockarna på TV. Alltså vi tittar inte på TV längre. Jag vet inte, finns det kockar på Netflix? Och HBO och andra saker. I alla fall. Vad är det här för någonting? Bröd. Det är en limpa, surdegsbröd står det till och med. Kärnsund, osötat och fullkomligt kornrik. Det känns väldigt, väldigt viktigt. En limpa. En brödkaka. I Matteus evangeliet, kapitel 4 och vers 4. Då är Jesus lite öknad och är frestad av djävulen. Och så säger djävulen så här till Jesus. Du, så länge, om du är Guds son, så säg, befall bara stenarna här på marken och bli till bröd. Jesus hade fastat i 40 dagar och 40 nätter. Han var nog ganska hungrig. Och då säger Jesus så här. Han citerar faktiskt 5 Moseboken 8 och 3. Och så säger han så här. Människan lever inte bara av bröd, utan av varje ord som utgår från Guds mun. Kan vi säga det? Kan ni säga så här? Utan av varje ord. Utan av varje ord. Som utgår från Guds mun. Som utgår från Guds mun. Okej, då försöker vi det här bibelordet tillsammans. Jag säger första raden. Människan lever inte bara av bröd. Människan lever inte bara av bröd. Utan av varje ord. Utan av varje ord. Utan av varje ord. Som utgår från Guds mun. Som utgår från Guds mun. Det är vad Jesus säger. Så han liknar alltså Guds ord vid bröd. Nu kändes den här lite frusen här, men det är faktiskt riktigt bröd. Vad säger det om Bibeln, att den är som bröd? Att det är som mat? Jo, det säger att Bibeln, Guds ord, är andlig näring. Andlig mat för oss människor. Om du är döpt, om du är kristen, du har en personlig tro på Jesus, då är du kristen. Då är det liksom så här att din inre människa, den behöver också mat, precis som din kropp behöver mat. Om du är hungrig fysiskt, då går du till skafferiet och hämtar lite bröd och så äter du. Det var dumt, jag måste säga det här. Tror att jag tog bara lite. Jag är glad att jag inte behöver äta ner knäckebrödsgrej som en del av det andra här förut. Då går du och äter. När en bebis föds, vad är det första den gör? Oj, min röst är så bra nu. Den skriker. Eller hur? Varför då? Jo, för att den vill ha mat. Den vill ha mjölk.
Den behöver näring. På samma sätt när du är kristen så finns det någonting som Bibeln kallar för din inre människa här inne. Din ande. Och den behöver också mat. Men du kan inte ge den hamburgare och knäckebröd och inlagd gurka och surströmming och pizza och sådana saker. Utan din inre människa behöver andlig mat, andlig näring. Och därför så är det bra att läsa Bibeln. Därför att Guds ord är andlig mat. Hur ofta äter du? En gång i veckan? En gång var tredje dag? Nej, dumma frågor, ni fattar ju. Man äter ju varje dag, eller hur? Man äter flera gånger om dagen till och med. Nu säger inte jag att du måste läsa Bibeln flera gånger om dagen. Men jag vill ge dig ett tips. Försök i alla fall läsa lite grann i Bibeln varje dag. Därför att det är din andliga mat. Du kan bestämma dig för, som en kompis till mig, att bara öppna Bibeln varje dag. Du vill inte bestämma dig för att läsa den, så du bara bestämmer dig för att öppna den en gång varje dag. Då är det väldigt lätt hänt att också börja läsa. Lura dig själv inte igen sådär. Ja, jag ska öppna den i alla fall en gång varje dag. Därför att Bibeln är andlig mat. Och hur gör man när man äter? Jo, men man tar lite grann i taget, man tuggar på det, man låter det bli liksom, man tar emot det, man sväljer det, man låter det bli en del av sin kropp. Och på samma sätt så kan du läsa lite grann i Bibeln, tugga på det, fundera, reflektera. Kanske prata med någon kompis, prata med någon präst, prata med någon konfaledare om du inte fattar någonting. Tugga på det, reflektera, låt det bli en del av ditt liv. Och på det sättet så kommer du att bli starkare och starkare. Du kommer växa i ditt andliga liv. Växa som kristen. Hänger du med? Mm. Det är första. Bibeln är som bröd. Ska vi se vad det finns under den andra här. Och det är ljus. Och här är det också ljus. En lykta. Nu ska vi se om jag lyckas tända den här, för att det var lite... Var det ljus? Nähä. Vad ska ni tro? Så. Fin ljuständ. Den är också rosa, precis som lyktena. Okej. Här är en annan metafor som Bibeln använder om sig själv. I Psalm 119, vers 105 så står det så här: ditt ord är mina fötters lykta, ett ljus på min stig. Du säger det tillsammans också. Ditt ord är mina fötters lykta. Och ett ljus på mina fötters lykta. Och ett ljus på min stig. Och ett ljus på min stig. Så Bibeln är alltså som en lampa, som en lykta. Nu måste jag erkänna att det här var en väldigt, väldigt klen lykta som jag lyckats tända här. Om jag skulle vara ute i skogen eller i djungeln någon mörk natt och jaga grodor som jag gjorde en gång på Filippinerna, då skulle det här inte duga. Då måste man ha en sån här stark ficklampa så att man kan zooma in grodorna innan man kommer och slår ihjäl dem så här för att steka dem och äta upp dem sen. Nu tycker vi att jag är brutala, men jag kanske är riktigt brutal. Jubilax. I alla fall. Guds ord är en väldigt stark lykta. Det är ljus på vår stig. Vad gör ljus? Och vad säger det här om Guds ord? Jo, några saker. För det första vill jag säga att Guds ord, Bibeln, kan vara en enorm uppmuntran, tröst och ge hopp i mörka stunder. När du tycker att det är mörkt och jobbigt och tungt, så är det faktiskt så att Bibeln, Guds ord, kan lysa upp ditt mörker. Det kan ge tröst, hopp och uppmuntran. En god vän till mig, när vi var i Kenya, där jagade vi inga grodor. Men han mådde jättedåligt. Han hade följt med mig på missionsresa och tänkte, åh, vi ska ut och missionera. Och så kom han fram dit och så tyckte han att allting var hemskt. Så han mådde jättedåligt första dagarna. Och jag bara sa, men gud, varför... Vad har du gjort liksom? Jag har tagit med honom för att han ska liksom gå under här i sin tro eller någonting. Men det blev bra slut. Men han mådde jättedåligt. Och så satt vi där och drack cola på ett café en dag. Det var jättevarmt ute. Och så han var så här helt ner och så sa han, men Simon, läs Psalm 23 för mig. Så jag började läsa och presentera från minnet så här.
Här är min hede, mig ska det inte fattas. Och så vidare. Ända, hela versen, hela salmen gäller inte jättebra. Och då sa han så här, för varenda rad du sa, så kändes det som att han blev uppbyggd. Han kände det fysiskt i kroppen på sig, att han blev uppmuntrad. Att det stärkte honom, att det gjorde någonting med honom. Och när jag hade läst igenom hela salmen och som sagt, den är inte jättelång, då kändes det som att han hade blivit fylld ända från tårna och hela sin kropp så här. Nu säger inte jag att du måste uppleva det varenda gång du läser Bibeln. Absolut inte. Men jag säger bara att det där vittnesbördet säger någonting om kraften i Guds ord. Att lysa upp vårt inre i mörka stunder. Ljuset kan ju också vara vägledande. Om jag ska hitta vägen så här när det är jättemörkt, så kan det vara väldigt, väldigt skönt att ha lampa med sig. Att ha ett ljus. Bibeln är full av vägledning. Full av visdom. Och en del av den där visdomen ligger ganska lättillgänglig på ytan så här. Man kan slå upp någonting och så bara ser man så här liksom att, vad ska vi ta för någonting då? Dåligt sällskap fördärvar liksom även den bästa av människor typ. Eller du ska inte vara avundsjuk på de orättfärdiga när det går bra för dem. Nu parafraserar jag några olika bibelställen här. Men du kanske slår upp det och känner, men det här talar till mig, det här behöver jag just nu. Jag behöver tänka kanske på att inte vara avundsjuk när det går bra för alla andra människor som jag tycker är fel. Liksom. Häng med? Du kan få ganska direkt vägledning. Och sen kan det finnas också så att ibland behöver du gräva lite djupare, skrapa lite mer så här. Fråga din konfaledare, din präst, pastor eller vad du nu är för någonting, dina föräldrar. Studera lite mer, det är ett tuggande som vi pratade om när vi körde om limpan. Att det inte är säkert att det är klart på en gång. Men när du gräver i Guds ord, när du gräver djupare, du funderar, du reflekterar, då kan det också vara så att du hittar en massa vishet och vägledning där under ytan också. Som kan vara med och hjälpa dig att leva ett liv i Guds vilja. Är du fortfarande med? Nice. Och sen är det ju faktiskt så också att ljuset inte bara kan ge hopp och uppmuntran och vägledning. Utan det kan ju också avslöja saker i ens liv. Det kan ju vara så att man läser någonting som träffar en. Så blir man sådär, här träffade Guds ord mig mitt på en öm tå. Här behöver jag jobba med mitt liv. Men det är också någonting väldigt, väldigt positivt. För vi vill väl alla utvecklas. Vi vill alla bli mer lika Jesus. Vi vill att Gud ska ta itu med saker i våra liv. Som inte behöver finnas där. Och då kommer vi osökt in också på den tredje metaforen. Tada! Den här har jag fått låna av någon, men jag vet faktiskt inte vem. För det var någon ledare som kommer. Men det är någon av er som lånar den här spegeln, tror jag. Det här är en spegel. I Jakobsbrevet kapitel 1 så liknas Guds ord vid en spegel. Och den här spegeln kallas för frihetens fullkomliga lag. Det är väldigt fint ord, va? Frihetens fullkomliga lag. Så när du öppnar Bibeln, så är Bibeln som en spegel. Vad i hela världen betyder det? Är det någon av er som har varit på så här lustiga huset i Gröna Lund eller Liseberg eller något sånt där? Och där vet ni, det finns massa olika typer av speglar. Det finns speglar som gör dig tjock, det finns speglar som gör dig smal, det finns speglar som gör dig krokig, det finns speglar som gör dig vad du heter. Det finns speglar som gör alla möjliga saker med dig. Så där är det ju faktiskt också i världen, i samhället. Det finns en massa speglar som förvränger bilden av oss själva. Ofta så heter de saker som Instagram, TikTok, Facebook, Snapchat och sånt där. Sådana speglar finns det fullt av i samhället idag. Instagram kanske gör dig lite smalare och snyggare. TikTok gör dig lite krokare och mer humoristisk. Det finns lite olika typer av filter och speglar. Hänger ni med vad jag säger? Vi lägger ut saker om oss själva och vi ser saker när vi använder de här verktygen som egentligen förvränger verkligheten och förvränger bilderna vi har om oss själva och andra människor. Men Bibeln är en spegel som ger en perfekt bild.
Bibeln visar dig, den visar två saker när du speglar dig i Guds ord. Först visar den hur du är. Och då kan det ibland vara sådär som att man bara liksom... Har du varit med om det? Ja, har du med om det? Man tar upp Bibeln och så speglar man sig. Och så bara ser man någonting. Du ska inte se på en kvinna med åtrå i blicken, säger Jesus. Du ska inte kalla din broder för idiot, för då undgår du inte helvetets eld. Och så bara, jag ser mig själv. Jag ser min synd. Men i det som inte är tillrättalagt för att blåsa upp dig på något konstigt sätt eller trycka ner dig på något ännu konstigt sätt, utan bara visa precis som det är. I det finns det en befrielse, därför att du speglar dig själv och så ser du, wow, jag behöver verkligen Jesus. Jag behöver verkligen förlåtelse och nåd och hjälp och kraft. Därför att den andra saken du ser när du speglar dig i Guds ord, det är faktiskt inte bara att du ser dig precis som du är med alla finnar och synder och konstigheter. Utan du ser faktiskt också vem Gud har skapat dig att vara. Du ser också vem Gud vill göra dig till. Du ser vem Gud håller på att förvandla dig till när du speglar dig i Guds ord istället för att spegla dig i Instagram och TikTok och allt annat. Du ser hur du är, och det kan vara ibland smärtsamt, men du ser också vem Gud vill forma dig till att bli, vem han har skapat dig att vara i Kristus. Och som han genom sin heliga ande, och genom att du läser Bibeln och ber och finns med i brödragemenskapen, ta del av brödsbrytelsen, så får du vara med om ett livslångt formande där du blir mer och mer och mer den Gud har skapat dig att vara. Och det är typ värt ett halleluja som du prisar Gud. Tycker jag i alla fall. Så jag kan säga det, halleluja. Du kan se det här i Guds ord. Och när vi säger att vi alla ska bli lika Jesus, så betyder inte det att vi alla ska bli likadana. För Jesus är så stor, så det finns plats för oss alla att vara lika och samtidigt vara lika honom. Guds ord är en spegel. Bröd, ljus, spegel. Och det sista som jag tänkte ta upp. Den här är, tycker jag, extra cool. Ska inte göra något dumt nu. Men den här skulle man också kunna använda när man ska göra grodor på Filippinerna. Guds ord liknar sig själv i ett svärd. Nu skulle jag önska att jag hade haft en riddarrustning. Jag vet att både jag och Emanuel gillar så här drak och riddarfilmer. Och då är det här liksom extra roligt att få hålla i så här. Och så tittar jag på Emanuel och så ser jag att han blir lite avundsfrisk på mig. Du kan få hålla i den sen. I Hebreerbrevet 4:12 så står det så här: Guds ord är levande och verksamt. Ni kan härma på en gång. Guds ord är levande och verksamt. Det är skarpare än ett tveeggat svärd. Det är skarpare än ett tveeggat svärd. Så att det tränger igenom. Så att det tränger igenom. Och skiljer själ från ande. Och skiljer själ från ande. Led från märg. Led från märg. Och är en domare. Och är en domare. Över hjärtats uppsåt och tankar. Över hjärtats uppsåt och tankar. Och så finns det ställe i Efesierbrevet 6 också där det talas om Bibeln, Guds ord, som andens svärd. Vad betyder det att Guds ord är som ett svärd? Ja, dels betyder det att det här är, som vi läste i det första bibelordet här, Hebreerbrevet 4:12. Guds ord är skarpt. Det tränger igenom våra hårdheter, våra hårda hjärtan. Det tränger så djupt, det kan tränga så djupt in i oss om vi låter det göra det. Att det liksom dömer oss. Dömer våra hjärtans, våra innersta hemligheter och intentioner.
Men det är en befriande dom. Vet, Gud är som en kirurg. Och när han ser dig och mig så ser han ibland saker som han vill skära bort. Därför att det är saker som inte är bra för oss. Det är som cancerknölar i våra andliga liv som växer. Och om de får fortsätta växa kommer de ta död på oss. Kommer det leva oss helt fel. Gud kanske ser olika saker i ditt och mitt liv. Och så genom sitt ord så vill han tränga igenom min hårdhet. Och utföra ett ingrepp så att jag får leva. Så att jag blir hel. Så att jag blir frisk från det där som jag behöver bli fri från. Guds ord är som en svärd som vill tränga in i våra liv. Men det är också, som det står där i Efesierbrevet 6, det är ett svärd som vi kan använda i den andliga kamp som vi står i. När vi hamnar i olika frestelser. När Jesus var där i öknen, ni kommer ihåg, vi började i öknen när Jesus stod emot djävulen genom att citera att människan lever inte av bröd alena utan av varje ord som utgår från Guds mun. Varenda gång djävulen frestade honom så svarade han, det står skrivet. Han använde Guds ord som ett försvarsvapen. När du är frestad, du kanske är frestad att gå in på någon sida som du inte ska gå in på och titta på porr. Och då står det faktiskt här i Bibeln att alltid när ni frestas så bereder Gud en utväg. Det behöver du komma ihåg. Varje gång du och jag frestas, det här behöver jag predika för mig själv. Varje gång jag frestas så har Gud berett en utväg. Men jag måste våga lyssna på den där lilla rösten som pekar på utvägen för mig. Och då kanske så att jag är frestad att gå in och titta på någonting som jag inte borde titta på. Någonting som förorenar mina ögon och är som en sån där cancer på insidan som om den får växa så kan den ta död på mig andligt sett. Då kan jag få komma ihåg det står skrivet. Fly otukten. Första Korinthierbrevet 6:18. Fly otukten. Vad betyder det? Och jag använder Guds ord så lägger jag benen på ryggen och springer fram. Fly sexuell omoral. Det är vad otukt betyder. Om jag känner att den här personen har, som jag har svårt med, har gjort mig illa, har sagt någonting som verkligen sårar mig. Och så är jag frestad och blir bitter och göra något dumt tillbaka, hämnas lite grann. Förstöra den här personens rykte lite grann när de pratar bakom ryggen på henne med mina kompisar. Då kan jag också lyssna efter den där rösten som vi bereder en utväg och så bara, det står skrivet. Förlåt varandra, så som Kristus har förlåtit er. Kolosserbrevet 3:13. Hänger ni med? Så får jag välja förlåtelsens väg istället. Guds ord är ett svärd som du kan använda i den andliga kampen. När djävulen, frestelser, synd, värld, allt möjligt kommer emot dig och vill hindra dig från att följa Jesus. Hur kan en ung man bevara sitt liv rent, står det i Psalm 119? Jo, genom att han håller sig till ditt ord. Det är svaret. Guds ord är andlig mat. Du äter vanlig mat varje dag. Mitt råd till dig är att äta lite grann ur Bibeln varje dag. För det gör att du kan växa som kristen. Guds ord är en lykta som kan lysa upp ditt mörker. Som kan ge dig vägledning. Som kan avslöja saker och ting som ligger i mörkret så att det får komma fram i ljuset. Det är en spegel som rätt visar vilka vi är och vårt behov. Men också rätt visar vilka Gud vill att vi ska vara. Vad Gud vill göra med våra liv för att förvandla oss. Och det är ett svärd som Gud vill använda för att med kirurgisk precision operera dig och mig. När det behövs. Och som vi själva kan få använda. I de kamper, strider, frestelser och så vidare. Som vi står i. Det finns kraft. I Guds ord. Kraft att förvandla. Kraft att förändra.
kraft att göra skillnad. Och nu innan vi ska gå över till lovsång, förbön och höra vittnesbörd också, så jag ser väldigt mycket fram emot det. Så vill jag bara ställa en fråga till dig. Är det så att jag riktar det till mig själv nu, men du får tänka på det. Är det så att jag har underordnat mig Guds ords auktoritet? Hur använder jag Bibeln? Söker jag Guds vilja där? Eller är det någonting som jag klipper och klistrar i? Det där var bra, det där tycker jag inte om, det där var bra, det där skiter jag i. Eller är det faktiskt så att jag ställer mig under Gud och säger: Gud, du är Herre i mitt liv. Och om du är Herre, då är det också vad ditt ord säger som gäller. Inte vad jag själv tycker och tänker. Eller vad samhället tycker och tänker. Ett annat ställe i Bibeln står det: anpassa dig inte efter den här världens sätt att tänka, utan låt er förvandlas genom förnyelsen av era tankar, så att ni kan avgöra vad som är Guds vilja, det som är gott, fullkomligt och som behagar honom. Hur sker den förnyelsen av dina tankar? Det sker genom att ni utsätter oss, exponerar oss för Guds ord. För här har vi Guds tankar, här har vi Guds vilja, här har vi Guds vishet. Om vi säger att vi vill följa Jesus, hur vet vi någonting om Jesus? Det står här. Jag har fyra evangelier som berättar berättelsen om hans liv, och han levde bland en djup, och han lärde och så vidare. Är vi underordnade Guds ord i våra liv? Det är bara den tanke jag vill släppa dig med här i kväll. Nu när vi ska gå in i förbön och lovsång. Du kan fundera på det. Det är inte alltid så att du förstår allt det dina. Men vi kan diskutera det med de som kan mer än vi. Och ibland så får vi också vara så här: jag kanske inte förstår allting, men jag väljer ändå att tro att det här är ditt goda, livgivande ord som du har gett till mig, för att jag ska byggas upp och hitta din vilja. Låt oss be.